Hej allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Jag är halvvägs igenom mitt smink. Ignorera mitt blåa underhår. Det är inte färdigt än. Vi pratar om det när det är färdigt. Idag ska vi testa det här. Det här är Star Skins Artist FX Auto Patting Makeup Applicator. Det här är alltså en 1000 kronors applikationsteknik för foundation etc. Det här är alltså en maskin som... Vi ska se här, jag har inte öppnat den här ingenting än. Det här är alltså en maskin som klappar in produkten i huden. Och typ sådär 5000 gånger per minut typ. Så det ska bli skitkul i alla fall. Fredrik köpte den här till mig efter att vi hade en livlig diskussion i Smink och Skönhet, som är min Facebookgrupp, om den här var värt att köpa eller inte. Och jag sa att jag har inte råd att köpa den här. Och då köpte Fredrik den här till mig. Förutom det så fick jag också en Ceramic Stone Refill. Jag vet inte om det är någonting extra Fredrik har köpt till, eller om det var någonting som han fick till. Men den fick jag i alla fall också i paketet. Fredrik är på sjön och han skickade det här via Instabox då från Kix. Jag lämnar givetvis en reklamlänk till den här produkten nere i beskrivningen om ni blir sugna på den. Men nu tycker jag att vi testar det här. Jag har redan gjort lite av mitt smink. Jag har bland annat primer på mig, och för er som undrar vilken det är så är det Ren Clean Skincare, deras clean primer. Och den kändes fantastiskt bra. Jag håller på att spela in ett fullt ansikte med testa nytt smink. Och eftersom jag skulle testa en primer och så valde jag ingen foundation ändå. Då passar vi på. Det här är Urban Decay's Stay Naked Foundation, som är en av mina absoluta favoriter, som vi ska applicera då med den här maskinen. Men så här ser den alltså ut, maskinen. Jag tänker att vi helt enkelt öppnar den. Och nej, det står att man måste kanske ladda den först. I hope not. Vi ska se. Star Skin. Det som är i den här i alla fall. Oh, spännande. Det står här på sidan då. Det är själva maskinen, en liten travel bag, en laddsladd, ceramic stone, ruby cell puff och silikon puff. Så här ser det alltså ut på insidan. Jag är mycket rädd. Nej, oh, nu håller jag på att slänga kartongen åt pipsvängen. Låt oss se, jag börjar väl med att plocka upp de här. Om ni undrar varför jag inte har någon nagel på den handen, så har jag inte slagit av den. Jag har plockat bort den, men mer om det i en annan video. Okej, så det här är själva, tror jag, själva applikatorn. Och så här är ett litet skal, ett litet lock. Ja, det här är själva laddan då. Och de här små, nu ska vi se här. Det här var ju väldigt lätt. Nu ska vi se. Laddsladd. Den här laddan då, lilla puffen, vi ska se här. Våld, frågetecken. Vaselin, frågetecken. Nu ska vi se. Jag vet inte riktigt. Här är i alla fall en liten påse att förvara den nu. Jag hoppas att den här är bra, hörni. Nu ska vi se här, vi trycker igenom. Men gud. Laddaren då. Och den sista lilla, det här känns som att det är keramik. Puffen då. Slänger vi. Så det som är i är alltså själva, eller själva den här, med vad jag tror man ska applicera foundationen med. Ett lock att ta när man inte använder den, antar jag. Två olika såna här. Laddaren. Okej, okay. Spännande, spännande. Nu kanske inte det här går då, om jag behöver ladda den då. Då får vi väl testa den ikväll eller något, eller imorgon. Det står i alla fall att det ska ge airbrushed result, alltså att det ska se väldigt, väldigt smooth ut. Natural coverage, instantly smoothing, long lasting satin finish och complexion illuminating. Fick jag inga mer instruktioner än så här? Jo då. Nej. Jo, manual. Okej, okay, user manual. Det här är inte jag big fan av alltså, men vi får väl se. Step 1, ladda maskinen, men måste jag det då? Det verkar som det. Jaha, abort mission då. Då måste jag sätta den här på laddning. Jag hinner inte vänta på att den ska ladda, för jag antar att det kommer ta en stund. Det tar ungefär 6 timmar står det. Så jag får sätta den här på laddning, och sen så får vi återkomma till den här maskinen då imorgon bitti istället. Så jag återgår väl till att sminka mitt full face av first impressions, och sen så syns vi igen om 24 timmar. Hej igen hörni, nu är det morgonen efter och nu har jag då haft den här på laddning hela, ända sedan jag satte den på laddning igår. Den har stått här på den här lilla plattan då,
och laddat. Och jag såg att den hade bytt färg på den här lilla ringen då. Jättesmidigt med laddningen, den satt bara i en liten sån här USB-grej. Den lägger vi bort, den behöver vi inte nu. Nu har jag har inte rört den här maskinen någonting alls sedan videon igår, utan jag satte den bara på laddning och sen har den fått stå. Så jag börjar väl med här och läsa lite user manuals. Man kommer bara starta då, men alltså det stod ju då, vi var ju på det igår, step one, ladda, och det har vi gjort då. Select your applicator head, och då är då de här små, var la jag dem någonstans då? De där här borta, jag hade ju lite olika såna här små huvud. Och jag antar att det är den här svarta som ska vara på när det är till foundation. Och jag tänker att det är det vi kommer testa idag. Det här är alltså den svarta Artist FX Ruby Cell Puff. Can be used with any liquid foundation. Puder, BB cream or CC cream. Och den beige då, den här, då antar jag att det är den här, nu ska vi se. Den här lilla busen, den ska alltså användas, eller kan användas för kompakt krämfoundation eller flytande blusher. Vi kanske borde testa krämbronser med den och se vad den tycker. Och den vita för att applicera serum eller moisturizer. Och jag har redan smörjt in mig, så jag kommer inte använda den idag då, den hårda, så den lägger vi i där i. Men då är det alltså, jag tänker att vi börjar med den här lilla, den svarta som sitter på, och applicera foundation. Precis som jag pratade om igår, så kommer jag ta min Urban Decay Stay Naked foundation. För att använda då, så ska man lägga ut produkten på handen. Och sedan ska man plocka upp lite grann med applikatorn och börja sedan att jobba med den på huden då. Och man ska trycka på on-knappen en gång. Okej, okay. Let's go. Så jag har blandat ihop foundation-färgen då, som jag ska ha. Jag tar lite på den här applikatorn. Jag tar över hela. Okej, okay. Och sen trycker jag. Oh shit. Ska jag flytta den? Jag måste bara läsa. Men den kör igång. Gud, den vibrerar hela min käke. Pick up a small, starting at the cheek, glide the patting applicator over your skin. In gentle sweeping motions. Okej. Okay. Så man ska alltså svepa ut den så här. Jag tar lite ny produkt. Det känns som att jag har en vibrator mot ansiktet. Hela jag skakar. Vi ska starta en pausa lite, nej, jo. Okej, den applicerar fucking fint. Shit alltså, vi testar att applicera sen till. Den känns inte jättehärligt alltså. Den är också lite svår att hålla i. Ta lite till produkt. Inte så skön att hålla i. Jag vet inte vad jag ska säga. Det ser sjukt fint ut. Snacka om att den trycker in det i huden, eller? Man behöver också väldigt lite produkt, märker jag. Mot vad jag brukar behöva med en beautyblender eller så. Jag vet inte vad jag ska säga, hörni. Den vibrerar så att jag knappt kan höra vad jag tänker. Själva applikatorn. Alltså, nu ska vi se. Jag måste stänga av den. Själva applikatorn är ju lite så här, eller vad ska man säga, formad. Så att jag tänker att jag kommer komma runt allting. Vi ska se här. Jag tar lite till produkt. Jag kommer faktiskt åt ganska bra runt näsan och så. Okej, om man trycker för hårt, då stannar den liksom. Ganska logiskt, men lite svårt att komma hela vägen runt näsan. Om ni ser så blir det som en liten sträckkod. Eller hur? Sträckkod. Kanske om jag ska ta lite till produkt. Nej, jag kommer faktiskt inte riktigt hela vägen till näsan. Så det får jag göra på ett annat sätt sen då. Det är ganska roligt. Och det går också, alltså nu pratar jag och tittar och testar och sådär. Men jag tror att det här kan gå ganska fort om man gör det här varje dag liksom. Jag vill så gärna, man är så ovan att svepa så här. Man vill så gärna trycka lite. Okej, låt oss stänga av den då. Och så tänker jag att jag
Först får ni se så här då. Det jag kan säga på en gång är att täckningen blir ganska låg. Jag hade ungefär 2,5 pump. Det är lite kanske mindre än vad jag brukar ha. Men spontant inte super täckande liksom, men väldigt fint. Ni ska få en inzoomning också. Som sagt, runt näsan och sådär, och det gör ingenting. Jag får täckning, men inte någon supertäckning som jag tycker att jag kan få med en beautyblender och sådär. Den har applicerat allting väldigt, väldigt fint och väldigt, väldigt jämnt. Däremot tycker jag att det tog, eller jag tror att det kommer gå ganska fort om man gör det här liksom till vardags, för den slår verkligen galet, galet snabbt. Så ja, so far so good alltså, jag gillar den. Jag ska testa också lite med den här, med concealer så här runt ögat. Och det står att det är foundation, men det står att det ska vara flytande foundation, och concealer är ju egentligen bara flytande. Så jag tänker att hur den här känns runt ögat. Tänker jag. Den kommer ju faktiskt åt ganska bra runt ögat. Inte jätteskönt med det här vibrerande runt ögat dock, kan jag säga. Den kommer inte riktigt in. Vad ska man säga då? Alltså det är ganska obekvämt runt ögat för man har så tunn hud. Och sen kommer jag inte riktigt in hela vägen in. Jag ser att det blir som ett hål. Och det gör som sagt ganska ont i ögat. Så jag hade nog inte... Det här blir ju negativt då tycker jag. Det här antar jag skulle bli en ersättare för en beautyblender. Och om jag ändå behöver ha en beautyblender för att göra det här, förstår ni? Då vet inte jag om jag tycker att det är värt det. Det är det som är negativt, och det pratade jag lite om i det inlägget bara som vi pratade om på Insta eller på Facebook. Nu tar jag bara en pensel här för jag kan inte ha utbländad concealer. Jag har ju ett liv sen, tänkte jag. Så jag bländar ut det. Så där ungefär. Jag kan alltid fixa till det lite. Jag går lite här runt näsan också då. Eftersom jag inte riktigt nådde. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Jag måste nog bara få en sista. Jag tycker inte illa om den. För att den applicerar min foundation jättefint. Men den är inte bekväm runt ögat alltså. Det får den inte av mig. Låt oss byta det här lilla huvudet nu då. Ska jag läsa instruktionen så att jag inte bryter av den här då. Okej. Jag gjorde det svårare än vad det behövde vara. Det är bara så här. Man tar bara av den. Så det var väldigt, väldigt enkelt att byta den. Vi stoppar på den här andra nu då. Och då är det bara att ploppa hit den. Den här är mer som en... Vad ska man säga? Nej. Okej. Det här är mer som en... gummisponge typ, eller vad man ska säga. Vad kallade de den här då? Silikonpuff, ja det är det ju verkligen. Jag ska plocka fram ett krämrouge och ett krämbronzer så ska vi testa. Det här är en av mina favoritkrämbronzer ifrån Huda Beauty, deras Tantor. Så jag lägger lite produkt på svampen. Den är lite svårt att få på hela svampen utan att... Det där kommer vara as mycket produkt, jag drar av lite på kanten. Och sen kör vi helt enkelt så får vi se. Jag vet inte riktigt hur jag ska hålla den. Okej, det här, nej. Här blir det ju direkt inte bra. Jag gillade den andra applikatorn mer. Här blir det ju hårda kanter direkt alltså. Och här kan jag nästan inte trycka någonting. Den här är mycket mer känslig. Jag håller den verkligen bara och då liksom den skippar lite. Kolla här på kinden. Kolla. Och så gör jag så här. Jag vet inte om ni ser det, men den är liksom inte smooth nog, utan den skippar liksom på huden. Det där kommer, nej. Jag kan liksom inte dra den fram och tillbaka. Kolla. Där stannar den om jag ska klara av och, Jag tar lite till bronzer bara.
Och med lite så menar jag tydligen skitmycket. Så jag kan inte flytta den fram och tillbaka. Om jag inte spänner ut allting jättemycket. Jag har typ för... Kolla. Jag måste bara testa och ta bort den här igen. Och lägga på den första. Ja, den här har inte alls det problemet. Det är den där silikonpuffen. Som jag inte gillar. This I like. Kolla vilken skillnad. Den här glider fint fram och tillbaka. Okej, så resultatet blev mycket bättre med den här originalpuffen. Jag gillade inte den här silikonpuffen överhuvudtaget. Jag ska testa krämrouget med silikonpuffen så jag byter tillbaka. Det är väldigt enkelt att byta emellan dem. Det är inga konstigheter. Utan, jag ska bara stänga min tentor om ni undrar vad jag håller på med. Så att jag inte torkar ur den. Det är väldigt lätt hänt. Men jag testar också då med en flytande produkt. Det här är alltså Cheek Blush Liquid Blush ifrån Milani. Och då tror jag att jag gör lite som jag gjorde med här foundationen. Att jag lägger lite på min hand. Och så stampar jag in det först i den här liksom. Så att det inte blir alldeles för mycket. Nej, den här silikonpuffen alltså. Den gillar jag inte alls. Silikonpuffen, it got to go. Den här första, I like. Mm. Snacka vilken skillnad. Jag tar på lite till rås på den andra sidan. Jag vill så gärna trycka, ni vet. Man är så van vid beautybländandet. Som sagt, den här delen tycker jag jättemycket om. Silikondelen kommer aldrig mer att använda. Så shit, jag gillar inte den alls. Jag önskar att jag hade testat med bronserdelen redan från början med den här produkten, eller med den här svampen, eller vad man säger. Den är verkligen mjuk som en beautyblender också, vilket jag verkligen tycker om. Jag önskar nästan nu att jag hade haft chansen att testa den där keramikdelen. Men där är det också så här att jag har svårt att se mig själv använda den här i min hudvårdsrutin liksom. Utan det här är för mig en sminkprodukt liksom. Så att jag tror inte att jag kommer spela så stor roll för mig, ärligt talat. Men den här gillar jag. Jag zoomar ut det lite grann och så pratar vi lite till. Så ja, vad tycker jag då om Starskins Artist FX, vad heter den ens? Artist FX Auto Patting Makeup Applicator. Alltså jag tycker att det är en jätterolig grej. Om man har pengarna över och tycker att såna här typer av grejer är roliga, då tycker jag definitivt att man ska köra min själva foundation, och det ser jättefint ut. Jag har ju inte lagt resten av sminket, så det är svårt att få en ordentlig bild från ert håll. Men jag ser ju fortfarande hur min bas ser ut från vanligtvis. Och den här lilla silikongrejen, jag kommer spara den till något kommande lite bus. Kanske till highlighter då. Att den liksom, nej jag vet inte fan. Men just det att jag kunde inte gå fram och tillbaka med de flytande produkterna. Och det tycker jag inte om, jag tycker mycket bättre om den här som ser ut som en sponge grej. Så, om du tycker att såna här maskiner är roliga och du tycker att det är roligt att testa, så tycker jag definitivt att du ska göra det. För att jag tror att du kommer att kunna använda dem och få liksom värt pengarna. Det är 5 beautyblender så är du där liksom, så dyr är den inte. Så, jag tycker definitivt att det är en rolig grej. Kommer jag använda den igen? Absolut. Kommer jag använda den varje dag? Absolut inte. Men tack så jättemycket för att du tittar på den här videon. Glöm inte bort att om du vill handla den så ligger en reklamlänk nere i beskrivningen. Och om du inte prenumererar så borde du definitivt göra det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!